Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting som jag har lovat på Instagram ett litet tag. Och det är sminket från Dollar Store, det är märket Technic och framförallt Technics sommarkollektion. Ni är så många som frågade mig om den och jag tänkte givetvis att jag skulle prata om den. Så jag köpte de här, det fanns lite fler grejer i sommarkollektionen, men det var det här som jag kände att det finns en stor chans att jag kommer använda. Det här är Summertime by Technic Bronzed Bliss. Den ser ut så här. På insidan det är lite bronzers, det är lite rouge, det är lite highlighters. It's all good. Jag kan ta bort den här lilla plastgrejen. Så här ser den alltså ut. Så den här ska vi alltså testa. Jag tycker att det här ser lite ut som en dupe eller ett försök på en dupe på Benefits. Vad heter det? Benefits såna här paletter. Sedan köpte jag också den här. Det här är också från Summertime. Det är en dubbel bronzer och en dubbel blush. Utöver det så köpte jag också någonting som jag själv blev jätteintresserad av. Jag kommer att testa en idag, men jag kommer att testa alla så småningom. Och det här är Technics försök att dupa Huda Beautys små paletter. Den första är Enticing och den ser ut så här. Varma toner alltså. Och i helvete, det här är den finaste, och då menar jag den finaste paletten jag har testat i år. Sedan är det Hypnotize, det är den mer lila. Och sedan är det den som är lite mer rosa som heter Intrigued, nu ska vi se så att ni ser. Och det här är alltså då Huda Beauty dupes. Och de tänker att vi ska testa en idag, jag vet inte riktigt vilken jag kommer välja, men en av dem. Sedan också tänkte jag att jag passar på att vi gör ett fullt face utav Technic när vi ändå är igång. Jag tog en foundation som jag har testat tidigare. Och jag hade ingen concealer ifrån Technic, jag tror inte att jag har testat någon. I alla fall ingen då som jag gillade. Så jag tog en ifrån W7 som också är så här superbillig. Sedan har jag ett splitter nytt puder, jag tror att det här kommer vara för mörkt för mig. Men det här var det ljusaste. Sedan har jag också en foundation sponge ifrån Technic och en gel eyeliner. Så är det någonting mer jag behöver än det så kommer jag bara plocka lådorna, men det var det som jag tänkte. Så det blir helt enkelt ett full face av Technic idag. Just det, jag har gjort min ögonbryn redan och det här vet ni att jag älskar. Det här är Brow Amazing ifrån Technic, så himla bra. Kommer så här en applikator då, det är en gelé typ. Så tar jag en borste av valfritt slag på och måla brynen. Svinbra produkt, sitter hela natten. Så, det här är alltså det ni har frågat efter svinlänge. Så nu tänker jag att vi inte skjuter upp det mer, utan vi hoppar. Okej, jag har börjat med att prima mina ögonlock. Det har jag gjort i vanlig ordning med P. Louise Base. Och jag tänkte börja med en av dessa tre, eller tre då, Huda Beauty dupes. Och de här heter Enticing. Säger man så, Enticing, som är en varm orange variant. Sedan är det Intrigued som är en mer rosa variant, super fin, den här är jag mest taggad på tror jag. Och sedan är det Hypnotize som är den här lila, super fina, jag hoppas att dessa är bra. Verkligen super taggad, så får vi se helt enkelt. Jag tror kanske att jag kommer blanda lite mellan dem, jag får se. Men jag fokuserar först och främst i alla fall på den här rosa, som då heter Intrigued. Och det är inga namn för produkterna. Så, ja, ni får helt enkelt se vad vi gör. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra, men jag tycker att vi kör igång. Jag tror att jag börjar med att ta den här lite mörkare rosa. Jag gick ut av mina, jag måste bara dubbelkolla lite hur de här såg ut. Jo, men jag börjar med den så får vi se. De har ju som sagt inga shade names då. Och jag går in med en Sigma E25. Och packa på den här. Jag kommer göra ett öga i taget. Och sen, eller ett öga i taget. Ett öga och sen kommer jag göra det andra off cam. Men jag börjar med att trycka på. Alltså wow. Så himla fin färg. Wow. Jag tror att jag gör något typ av halo eye faktiskt. Woo! Alltså superfin. Den är väldigt pigmenterad. Väldigt liksom lätt att packa på. Superbra. Jag tar lite på tippen här nu. Bara att blända kanterna lite grann innan jag går in med en färg till. Men första färgen var verkligen helt magisk. Sedan går jag in med den här lilla färgen som är nere i botten. Som är något ljusare. Och jag slår bara av borsten innan jag går in med den. Använder samma borste. Lite ljusare och precis ovanför. Sedan tar jag en Sigma E40. Och lite av den här lite mer ljust peachiga längst upp. Och bländar nu ihop allting. Alltså, I am shook, hörni. Det här är helt sjukt. Jag vet att det ser lite smutsigt ut än så länge, men alltså, wow.
alla tre matta färgerna är superpigmenterade, superenkla att blända och fruktansvärt bra. Det här tog typ ingen tid överhuvudtaget. Jag har varit lite slarvig längst upp, men jag ska rensa upp alldeles strax med ny färg. Men jag är, I'm shook. Alltså det är så fint. Wow. Jag tar en sån här plattborste, den här är från Beauty Bay, och så går jag in med den här ljusaste färgen för att rensa upp uppifrån, för jag känner att jag har gått lite för långt upp. Alltså jag kommer inte ihåg vad den här kostade, men det här är det sjukaste jag har varit med om. Den är så otroligt fin. Alltså det här är verkligen det sjukaste jag har varit med om. Jag brukar säga det emellanåt, men alltså jag har aldrig köpt en så billig ögonskugga där de matta är så fina. Jag tror att jag betalade 60 spänn, kanske 70, nej 60 tror jag, på Dollar Store. Det här är så sjukt bra kvalitet. Om de andra färgerna, för det finns fler av de här, det var bara de här tre som fanns på Dollar Store som vi var på. Om de här finns i fler färger, för det finns grön, det finns blå, om de är lika bra som de här, då behöver vi aldrig mer använda en annan ögonskugga. Jag är tjock. Men jag vill givetvis testa de skimriga med. Så jag kommer bara karva ut nu med lite concealer. Jag kommer använda den concealer vi kommer använda senare på ansiktet, för att göra ett halo eye. Jag kommer karva ut det, och sen så ska vi se då hur dessa skimriga är också. Jag är löjligt taggad just nu. My God. Nu har jag lagt lite concealer. Nu går jag in med samma pensel som jag använde först. Använder de mörkaste längst ut. Så jag börjar bara blända försiktigt. Längst ut, sedan kommer jag gå in med nästa färg och nästa färg tills det blir en fin blend även i de här kanterna. Nu ska vi se då vad de här skimrarna har att säga. Jag vet inte riktigt, jag ska börja swatcha några tror jag. Okej, de ser okej ut. Inte lika fina tror jag som de matta. Här har jag en till skimrig här. Jag använder alltså den här uppe som är mest koppriga, och det gör jag på en plattborste ifrån Morphe. Alltså vad i helvete, det här är den finaste, och då menar jag den finaste paletten jag har testat i år. Vad i helvete alltså, det är så fint pigment, de är fruktansvärt enkla att jobba med, de bländar som en dröm. Om de här håller en hel dag, vilket jag absolut tror att de gör, de känns verkligen som det, då är det här mina nya favoritskuggor. I'm shook. Okej, okay, I'm shook. Men hörni, jag gör det andra ögat och sen pratar vi lite till. Alltså jag är så jävla besatt just nu, jag kan inte förstå det här. Jag googlade lite snabbt nu när jag gjorde klart det andra ögat, att jag hittade inte de här på nätet någonstans, men de finns ju på Dollar Store, så ni får helt enkelt springa dit. Om det är så att de förmodligen att jag hittar dem med en reklamlänk, så kommer jag länka den här nere. Då måste ni köpa en, alltså ni har inget val. Det finns också på Technics hemsida, jag tror att det är techniccosmetics.com. Det är en brittisk sida, där kostar de här 5 pund styck. Helt sick, det finns grön, det finns blå. Jag ska köpa alla direkt när den här videon är slut. Jag är så pleased. Jag kommer göra fler looks på de här snart. Vill ni se fler, se till. Shit alltså, jag är så himla nöjd med det här. Jag tycker att det är så himla fint. Jag satte på ett par fransar, och det gjorde jag med Lia Hanna Cosmetics. Vilken är det här nu då? Det är Fiona, och det är några av deras syntetiska. Så himla fina. Vi ska lämna det här med ögonskugga lite bland, även om jag är tjock, alltså jag är verkligen det. Gud, det är länge sedan, om ens någonsin, som jag har testat alltså en ögonskuggspalett som är så här billig och varit så här bra. Alltså I'm excited. Jag ska springa bort och blöta denna lilla svampen, och så ska vi se hur den känns. Jag ska börja med att plocka ut den här, så kan vi känna lite på den. Okej. Den känns hård men inte stenhård. Så jag går och blöter den här och sen applicerar vi foundation. Okej, nu har jag varit och blött den. Den är betydligt större, den är fortfarande ganska hård men inte stenhård. Jag skulle säga att den påminner ganska mycket om Morphe's svamp i, om ni testat den då, i konsistensen. Så det känns bra. Och jag pratade om det här innan ju, jag kommer använda Technics Matte Mineral idag, och jag har den i färgen Café au Lait. Och den här tycker jag riktigt bra om. Det är 45 ml den här, med andra ord, en stor foundation. Den är matt men den ligger väldigt fint på huden, och för att vara en så här billig foundation så är den sinnessjukt bra. Men nu ska vi se hur svampen applicerar den då. Okej, jag gillar inte svampen, den är verkligen jättehård. Jag kan inte jobba med den här. Jag går och blöter en annan svamp så vi blir klara med foundationen. Jag rekommenderar inte Technics svamp faktiskt.
Så nu har jag applicerat foundationen och jag vill bara säga att det här är absolut inte min favorit foundation på något sätt. Den är lite kakig, den lägger sig lite grann i porer. Men överlag så är den väldigt fin foundation, den är ganska matt. Men den har ganska hög täckning, den är ganska ljus i färgen. Tillräckligt ljus för mig, vilket är ganska ovanligt på så här billiga foundations. Och jag tycker att det är en schysst foundation. Svampen däremot, nope, alltså bara nej. Det här, den är stenhård alltså. Stenhård, det är som att slå en, alltså det är som att slå en sten i ansiktet. I do not like it at all. Jag hade tänkt att använda en concealer bara nu, jag har ingen från Teknik så jag bara applicerar den. Sen ska vi testa att sätta det där med det där pudret som är från Teknik. Så nu har jag applicerat då min concealer och jag tänkte att vi skulle testa den här. Jag tror att det här blir ett sånt jävla fail, men jag ska testa på handen först för jag vill inte förstöra den här looken för att jag älskar ögonskuggan. Men det här är alltså Technics Color Fix Loose Powder och det här är för en Café A Lot. Jag kan inte uttala franska, whatevs. Och den här är den ljusaste de har och jag har till och med dubbelkollat med dem och som ni ser i den här så är ju den här mörkare än vad jag är. Men jag tänkte att vi i alla fall kanske kunde dusta den här. Nu ska vi se om jag får av det här plastgrejen bara. Om vi kunde liksom ta den här lite bara över mitt ansikte. Ser väldigt mörk ut. Ska bara testa lite på min hand. Ja, kanske inte. Jag testar lite, jag tar en puderborste. Eller alltså, testa inte under mina ögon och sådär först utan jag ska se hur den blir på ansiktet. Nej, men färgen kanske var ganska lagom, men jag tror att den kommer bli mörk när man sätter under ett område som ögonen, men jag ska testa. Det kändes faktiskt inte alls speciellt dumt. Jag tror att jag tar en puderpuff som jag alltid tar och så tar jag puder på den. Och sedan jobbar jag in pudret i min puderpuff. Och sen ska vi testa och sätta det här under ögonen då. Och om ni undrar förresten så använder jag svampen ifrån Hiccup som jag testade i min senaste testa nytt smink. Om det är så att ni taggade på och se vad jag tycker om den. Oh, wow! Okej, den var inte för mörk. Den är faktiskt riktigt bra i färgen. Snyggt! Technic, you're coming through. Alltså gud, jag ser så flawless ut. Det här kändes jättebra. Jag har inte tagit super mycket, men det känns väldigt bra. Jag var väldigt skeptisk, jag trodde att den här skulle vara alldeles för mörk. Men det kändes alldeles utmärkt, så även den får stanna kvar i min kollektion. Jag är lite chockad, jag behöver nog lite mer i pannan känner jag nu. När vi ska blända bronzer och så uppe på. But I'm shocked. Det kändes jättebra även pudret. Alltså ni får inte glömma bort att de här produkterna är så billiga. Alltså så billiga. Och det är så jäkla gött när man kan hitta riktigt billiga, riktigt bra produkter tycker jag. Nu ska vi gå vidare till sommarkollektionen då. Och jag har alltså Summertime by Technic, deras Bronze Bliss som ser ut så här. Jag kommer använda några grejer ur den här. Som ser ut så. Sedan har jag också då Summertime by Technic. Det är en duo bronzer och en duo blush. Så får vi se vad vi använder ur varje. Så här ser alltså duorna ut. Super fina tycker jag. Alltså verkligen. I like it a lot. Men jag tror ändå att jag börjar med den här. Och jag tror att jag börjar med... Jag ska använda den här stippling brushen ifrån Hiccup. Och jag kommer börja med den här. Den ser ganska mörk ut, den här bruna. Ska jag se på min hand. Nej, kanske inte. Jag tar på hela penseln. Slår av och så ska vi se. Okej, den penseln var ingen bra för det. Ändamålet. Alls faktiskt. Jag tar en annan favorit. Det här är Linda Hallbergs 310 eller 01. 310 ja. Pensel jag slår av lite på handen. Ser bra ut. Något mörk tror jag för mig. Då ser den oftast lite. Jag ska se om jag kan göra lite lättare här. Då kan det se lite smutsigt ut om den är lite för mörk. Okej, inte dum alls. Jag ska gå vidare med den andra, vad heter det, bronsen. Men jag tar lite av det här rouget. Jag blandar dessa två rouge. Så att jag får en varm och en rosa. Lite pudrig, eller ganska pudrig om ni ser. Jag tror att ni ser. Oh, holy pigment. Nu ser det lite galet ut för jag har ingen bronzer än ju. Så mycket blush hörni. My god, än så länge är så good, jag kanske deppar tillbaka den där strax. Nu ska jag gå in med den här som heter, den här dubbelbronsen då, som heter Summertime Bronze Powder. Sortsade båda. Jag tror att jag kommer använda denna, den är lite varmare. Och då tar jag en av mina favoritbronzer brushes.
Mm, där har vi äntligen lite värme. Det här är för övrigt buildable, sheer powder från Smashbox. Very glossy. Nu drar jag i båda så ska vi se vad som händer på den andra sidan. Jag ser lite cray cray ut tycker jag. Själva blenden är jättefin på dem, men färgerna passar inte riktigt mig. Den ena var lite för rödig och den andra var lite för kall. Men det kanske löser sig. Jag testar att blanda ihop de här blusherna bara. Och se om vi kan få en annan glow på kinderna. Oh ja, de här ni. That glow, det här är ju nästan highlighters. Men jag använder det som en topper. Okej, för att tona ner allting så tog jag samma puderborste som innan. Jättelite nytt puder, sen har jag bara gått över allting. Och det har också mattat ner bronsen och det. Så att det ser lite mer skulpterat ut, vilket jag gillar och uppskattar. Så sanningen är, jag gillade verkligen de här blusherna. Tyckte den här blushen var jättefin. Den här kan vara väldigt fin, men jag tror att den är finare som en highlight på mörkare hudtyper. För den har en väldigt, väldigt fin sheen. Så de här är godkända, speciellt två stycken för 80 spänn. Sen är den här lilla bad boyen då. Rougerna har jättefina pigmenterade. Den här var lite för kall för mig. Det är nog den här som luktar förresten. Tror inte det, men jag tänkte i alla fall att vi skulle testa den här highlighten. Ja, Linda Hallberg ligger på tvätt, så jag tar den här Real Techniques borsten. Jo då. Jättefint glow även på den. Highlighten i den var ju också helt fenomenalt fin. Så den här får faktiskt jättebra betyg. Jag vill bara swatcha de här två sista färgerna som jag inte använde. Det är två mörkare highlighters eller då skimriga rouge slash bronzers. Superfina, supermetalliska. I really like it. I really, really like it. Är det allt vi ska testa? Jag tror det, men du, jag gör bara klart ögonen. Jag gör samma färger under ögonen som jag har haft här uppe i mitt crease. Och sedan lägger på något typ av läppstift. Och sen pratar vi lite till. Så, nu är jag färdig. Jag tog bara på ett läppstift från Kix som heter Velvet Cream och Fenty's Gloss Bomb. Alltså, det här är den sjukaste testabilit smink som jag någonsin har gjort. För att den här ögonskuggspaletten, om ni inte allihopa, och då menar jag varenda liten snubbe och dam och allt däremellan som tittar på den här video, springer iväg och köper en utav de här. Alltså det blev så besviken. Det här är de sjukaste, alltså jag känner mig så fin. Det här var så enkelt. Det här är en utav de bästa formerna som jag har testat. Punkt. Jag kan inte förstå. Jag ser fram emot, jag ska leka med nästa redan imorgon. Jag, alltså, sick. I love them. Jag hoppas att alla är lika bra. Men det är alltså intrigued som jag har på mina ögon idag. Vad har jag mer då att säga? Jag insåg att jag helt och hållet glömde bort gel linern ifrån Teknik. Sorry about that. Next time. Vad ska vi säga om resten? Jag tror att ni fick en ganska bra bild. Bra. Jättebra. Och helt okej. Pudret okej, foundationen visste ni sen tidigare. Ögonbrynsprodukten är en favorit och så vidare. Jag tror att ni fick ett ganska bra hum as we go. Men ni måste springa och titta på ögonskuggspaletterna. Men tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag är jätteglad att ha fått göra den givetvis. Och jag önskar dig en fantastisk dag. Mm.